Älskar jag halvnakna Klara. Som dessutom försöker slå mig på käften. Det är det bästa jag vet. Det absolut allra bästa. Det roligaste jag vet, det bästa jag vet. Och jag har liksom hängivit hela mitt liv detta. Det sista. Framförallt det sista året, men jag har varit på många, många år med detta. Och det är en ganska speciell böjelse. Men jag gör det inom någon form av organiserade ramar i alla fall. Och jag gör det inom någonting som heter MMA, och som är förstås är hon sa att allting var tillåtet utom att döda varandra. Och det tror jag är en liten överdrift. Eller det vet jag rättare sagt att det är en liten överdrift. Men man förlorar göra väldigt mycket. MMA står för Mixed Martial Arts. Och skulle man översätta det så blir det blandat kampsport. Och inom ramarna för det regelverket så får jag slå på min motståndare, jag får sparka på min motståndare, jag får brottas med honom, jag får strypa honom och kan jag få tag i en arm och börja den på fel håll så går det utmärkt också. Låter det läskigt? Ja. Och självklart är det lite läskigt, men det kommer till senare. Men syftet med idrotten, det är att med så få begränsningar som möjligt kunna tävla och träna säkert. För att kunna se vem som är bäst. Som i alla andra. Och som organiserad idrott så är den ganska ny i Sverige och hela världen faktiskt. Det började för länge sedan i antikens Grekland med någonting de kallar pankration. Det finns ganska festliga berättelser och historier och läser om dem. Om elaka karlar som bröt fingrar på varandra och tryckte varandra i ögonen. Och så här fritt översatt så pankration skulle kunna betyda med all kraft. Att man använder det man har för att vinna mot sin motståndare. Sen så har MMA gjort lite samma resa som boxning. Boxning, då var det två karlar som gjorde upp som män. De stod framför varandra och de slogs tills någon lös hår. Sen så kom man på att ja, men här kan vi kanske göra någonting mer av oss. Så att man ringrep och så fick man på sig handskar och viktklasser. Och man hade en domare som bestämde liksom, som skulle skydda idrottarna lite. Det blev läkarkontroll. Och samma resa har MMA gjort faktiskt. Från att man slog sig vilt under antikens Grekland och egentligen ganska länge fram. Detta var egentligen mitten på 90-talet som man började ta tag i och organisera och styra upp. Och samma sak där man typ alltså handskar, det blir viktklasser, tidsbegränsningar, ett regelverk på en sån sak betyder ganska mycket. Och det man inte får lov att göra, lite snabba exempel, man får inte klösas och bio. Jag kommer inte stå här idag och säga att det är bra beslag i huvudet. Jag är rätt så övertygad om att det hjälper inte min kognitiva förmåga, tvärtom. Det är ganska dumt att beslag i huvudet. Men man väljer sina risker. På det paketet står det till och med att det dör. Jag har inte sett det på någon MMA-handska än. Jag har inte fått någon MMA-handska där det står MMA dör. Möjligheten finns. Det finns 2-3 dödsfall tror jag, i MMA. Precis som det finns ganska långt många fler boxning. Men det finns 2-3 stycken i MMA. Och så kan man diskutera vad det beror på. Att det var medfödda avvikelser i artärer i hjärnan. För att det var ju sanktionerade matcher det ena med den andra. Men risken är ändå där. Risken är det. Det är en halvnaken kar som försöker slå mig på käften. Och det kommer man göra efter bästa möjliga förmågan. Det är en annan risk som folk väljer. Jag vet inte om ni har sett det här på TV. Det är de här krabbfiskarna till Alaska. Och de dör ju som flugor där ute i stormar och snöväder. I alla fall de få program jag har sett där, så är det alltid någon båt som försvinner. Någon som trillar i plurret. Någon som... De får illa de här killarna. Men de väljer den risken. Precis som de som väljer att öka. För det är väl någon belöning helt enkelt. Det är någon form av tillfredsställelse. Jag åker ut och fiskar krabbor. Sen tjänar de ju ruskigt mycket pengar också. Ska man inte glömma. Det kan vi kanske inte säga att jag gör det. Men en dag kan.
Det är en annan risk. Det ser inte jättebekvämt ut. Och det är väldigt, väldigt många som väljer. Framförallt tjejer. Nu är det fältigt det här, och fältigt är ju... Där dör det faktiskt ganska många människor. Men det har man inte så stora problem med. Den risken har jag haft. Nu försökte jag ta en bild där han ser ruskigt stor ut också. Ja. Han ser, det ser läskigt ut. Det har jag haft. Och jag tror det stora problemet är det faktum att vi slår på honom. Alltså att man kan säga att men det hur känns det då? För det är lite levligt att stå här uppe också. Detta är en jättenaturlig situation egentligen. Att stå och prata för så många människor. Det är varmt, det är strålkastat också. Men jag tror att alla gillar det. Eller nästan alla. För jag tror inte det. Det måste kanske inte vara MMA. Det kanske är att hoppa fall. Ställa sig på en scen och prata för folk. Vad som helst egentligen. En svår modell byggsäljs. Kommer jag få ihop denna? Jag säger, ja, vi skrattar lite, men jag tycker man måste ändå respektera allas olika, för typ alla har det behovet av utmaningar. Och känna liksom att fan vad är det detta? Det tror jag är viktigt. Och det är lite därför att när jag får mina matcher så blir jag jagad liksom lite matcher. Det är lite lurigt det där med professionella idrott, för man får en manager och alla ska komma överens och ska spela ens kontrakt och så. Men jag vill liksom aldrig, om jag är på denna nivå så vill jag aldrig möta någon som är här. Och absolut inte någon som är här. Utan jag vill möta någon som, även om man kanske inte är det, så måste jag känna in oss innan han är här uppe. Han är stora killen jag hade på bilden innan, han var här uppe. Han fick en bra med stolta också. Men han var här uppe.